I år är det 100 år sedan masugnsdriften startade i Oxelösund. I början på 1910-talet var Oxelösund ett fiske- och lotssamhälle med cirka 1200 invånare. Den rike franske finansiären Charles de Wendel letade efter nya investeringsobjekt inom stålbranschen. Fördelarna med Oxelösund var flera, bland annat befintlig järnväg och hamn. Aktieteckningen 1913 i Oxelösunds järnvägsaktiebolag blev snabbt fulltecknad. VD för företaget blev Geo Hamfelt och nu blev det bråda dagar att bygga anläggningarna. Hösten 1913 började byggnationen av järnverket, men utbrottet av första världskriget orsakade stora leveransförseningar, så först 1917 var det klart. Den 28 juni kunde så produktionen i masugnen startas. I anslutning till masugnen fanns en tapphall, slaggvagnar, sotsäck, varmapparater och ett hisstorn. Den 19 juli 1917 invigdes masugnen och kraftstationen med landshövdingen i spetsen. Koksverket och biproduktverket stod också färdigt, men kunde inte tas i drift på grund av att det inte fanns något kol att köpa. Masugnen var Sveriges första koksmasugn, byggd för tackjärnsproduktion med eget tillhörande koksverk och kraftstation. Masugnen producerade cirka 125 ton per dygn, till skillnad från träkolsmasugnarna som bara låg på cirka 30 ton per dygn. Koks var anledningen till att man kunde bygga allt större masugnar. En 100-årig produktionstradition började med att producera 21 000 ton tackjärn. Men redan efter 39 veckor fick masugnen stänga på grund av bristen av koks. I början på 50-talet byggs koksverk 2 och masugn 2. 1952 tas masugnen i drift, vilket då var Sveriges största masugn. Även ett järnsvampverk togs i bruk 1955. Genom att sälja av Gränges stamaktier i LKAB fick man närmare 900 miljoner kronor utbetalt 1957. Vad skulle man använda pengarna till? Gränges beslutade att investera drygt en halv miljard i Oxelösund. Bland annat i ett grovplåtverk och ett stålverk med kapacitet på 300 000 ton grovplåt per år. Detta var då den enskilt största industriinvesteringen i Sverige. Förutom valsverk byggdes två kaldougnar, en martinugn, en ny masugn, bandsinterverk och utökning av koksverket från 27 till 72 ugnar. Antalet anställda ökade från 700 till 2500 på kort tid och masugnskapaciteten utökades till 1000 till 1200 ton per dag. På morgonen den 2 april 1960 startar valsningen och det tar 14 minuter för den första plåten att bli färdigvalsad utan problem. Den officiella invigningen ägde rum först året därpå, den 17 juni 1961. En pampig tillställning med 1500 gäster. Sixten Ehrling dirigerade filharmonikerna och ingen mindre än kung Gustav VI Adolf tryckte på invigningsknappen. Från slutet av 1960-talet fortsatte utvecklingen. Mellan 1967 och 1970 byggdes stränggjutning, skänkugn och härdverk. 1977 byggdes LD-ugnen som banade väg för lägre produktionskostnader. Enligt många var detta starten för SSABs framgångsrika kylda stål.